Jag tänker begära... Jag? Vi? Vad säger han? Vi! Gå och köp papper och kuvert. Ska bli. Sen ska jag skriva till Hubba. Och du, du går och köper grädde och böckling. Jag är inte hungrig. Vad säger han? Han säger att han inte är hungrig. Gå och köp grädde och böckling. Ingen betalar ett öre för döda katter. En död katt är praktiskt taget värdelös. Ja, jag skulle nog gärna gå, men det finns ingen böckling att köpa. Det har jag aldrig hört talas om. Men hör upp bättre då, när det talas om böckling. Men vänta ett spår, dock. Han kanske har rätt. Jag menar, böckling är detsamma som strömming. Ja. Och strömming, det finns ju inte där. Snack! Strömming och böckling är inte detsamma. Om jag begär ett kilo strömming så får jag strömming och inte böckling. Och begär jag böckling så får jag böckling och inte strömming eller rotmos eller rabarber. Ramla på! Jag har ingen flaska. Vad ska jag hämta grädden i då? Ta den i krukan. Den rymmer lite vis. Ramla på! Ja, då.